Men vad är det för skitväder ni kommer med upp till fjälls? Ja, jag vet inte. Vi hade inte råd att betala för solskenet. Det var så. Vi fick det här. Gjorde avkall på det? Ja. Nu har vi ju kommit fram till docken som avvattnar den stora Bargetoft-glaciären här. Vi kommer inte över den nu, tyvärr. Det rinner alltså mycket vatten. Så att vi får köra en klassiker. Vi har slagit läger här. Och sen så får vi vänta till tidigt imorgon bitti och gå upp. Förhoppningsvis då har vattnet sjunkit undan så pass att det går att bada över. Ja, god morgon, god morgon. Nu är klockan 5 då på morgonen. Nu har jag klivit upp. Och som vi ser så är ju vattnet, vattenståndet avsevärt mycket lägre här nu i avvattningen från glaciären. Jag har avtagit mycket under natten så att det här kommer inte vara något problem att vada över nu istället då.
inför resan här så köpte jag mig en bok på Centralen i Stockholm. Boken Sarek av Ulf Kvensler. Igår kväll låg jag i tältet och läste den här boken. Och det var ju en upplevelse. När jag låg här nere. För det visade sig att den här boken utspelar sig ju exakt här. Hej Nisse, hur gick vadet? Bra. Det gick bra. Ja. Hur gick det? Sju ben. Ja. Det var tur vi väntade, för det var ganska... Inte mycket vatten nu, men bra fart på det. Så att det var ändå lite utmanande. Hej på er. Hallå då. Vi ligger här och tar igen oss lite grann i tältet. Vi tänkte att det här är näst sista vandringsdagen. Vi ligger här nedanför Akka. Uppe i passet. Ja. Men imorgon tänkte vi gå ner till Akka-stugorna. Nisse och Arvid drog iväg på en liten topptur här på eftermiddagen när vi slog upp tältet. Jag tror de var lite sugna på att se om det fanns mobiltäckning där uppe. Man blickar ut över Akkajaure på den där lilla toppen. Så vi får se om de kommer tillbaka. Och har lyckats med det. Det regnar saftigt på dem i alla fall. Så vi tycker det är skönt att ligga tältet. De kanske tycker det är mindre skönt att vara ute och gå på toppar. Det får vi se. Ja, nu har grabbarna kommit tillbaka från sin lilla topptur. Hur var det? Det var längre än vi trodde. Så blev de lite blöta också? Ja, mina regnbyxor är inte regnbyxor. Det är bara fulla plast. Åldrar. Ja. Nisse, klarar du dig i regnet? Ja, jag har ju nya regnkläder. Wow! Nya regnkläder! Det är bra.